Vänta, Vänta, jag nu. ute är mörkt och kalla i alla husen. Då kommer någon här. Jag vet nog, vänta där. Santa Lucia. Santa Lucia. Bravo. Ute är mörkt och kalla i alla husen. Då kommer någon här. Jag vet nog, vänta där. Santa Lucia. Santa Lucia. Nu, kan jag få se nu? Alltså vilken pär jag kommer här i natt. Fast det vill se sig ut, så hon fick ändå komma. För att det här så var så fint, så klockade hon en blomma för trädet. Fast då filmade hon, det var så synd, så kom en prins och pussade han. Så vaknade hon och hon sa jag heter Askunge. För den sagan är snart slut. För om hon visste för alla kister, då fick en Santa Lucia. Det är måste kalla i alla huset. Nu kommer någon där. Jag vet nu vem det är. Santa Lucia, Santa Lucia. Bebe, vita lam, har du någon ör? Sällan sötta mor, sällan sötta par. Båtbar, strumpor, det lilla, lilla mor. Den som hade, jag kommer varje gång. Fast ingen hade här, så kom en blast i hit. En blast. Så träffade Anna Brast och de var vänner. Hej, nu du, det saga slut snart. Hej, och puss och kram. Nu är saga slut med Hallå och prinsessan. Halloween, Halloween, hallå, Halloween. Disco, disco, bio, bio. Nu är saga slut. Det är going gay. Brass, brass, brass. Det är going gay. Brass, brass, brass. Nu är prinsessorna som är och hit och dit och bygger vi. Dit och hit och det är dit, dit. Och där kommer vi och disco och bubbly i sagan slut för Halloween. Ha, ha, ha. Det är rätt med brass. Så kommer brass fast en annan brass. Och en till och en till och en till och en till. Brass, brass, brass. Och de var allihop våra vänner. Men liten väg, ett träd som brallar ner, så ingen brast i hit. Då kom en Barbie, fast den ingen sten. Men ändå så kom ett te, fast en fisk. Så sa de att de visste vad vännerna är bara. Så klappade de på det med revet och kepsen. För då fick jag flärg, så flygde jag dit och flyg. Nu är det saga. Får jag se nu? Flygde runt fast den var en vänner. Och flärning som flygde runt, de visste inget hade. Du vet att det kom en Barbie som sa hej, vad heter du? Jag heter Oli. Och jag, vad heter du? Jag heter Kynings. Och vad heter du? Jag heter Aini. För de var ju vänner. Vad heter du? Fracken. Och så heter, vad heter du? Ogen, vad heter du? Kajmi, och jag, vad heter du? Frocken, och vad heter du? Jag är här, så fick du en sa. Då klappade du på händerna. Det med det mest, det med det mest. Det, och här så kommer Batikus, Stefanie, Babelusa. Och nu var saga slut! Och får jag se nu? Får se nu pappa att han hickar blom. Han hickar blom. Han hickar blom i så. Hickar baka blom. Hickar blom i så. Bla bla bli bli. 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 Bla bla
Du kommer bolla ingen hand. Kommer som ingen gans. Du fick en knuffig pingeball. Du sa som du sa. För jag ser hur mycket går. Nu är jag som vingar här. Du sa kul. Nu vet. Allt. Så kom en spik. Jag bara skrev. Men en gång så fattade jag dock för ingen som man ser. Riktigt tar jag, riktigt kaj, riktigt ålderback. Och i den här sumtajmen gör vi här igen. Här. Och så här, vilket här gör vi här, jag bara lär dig. Nu får jag se pappa nu. Och du vet i skogens slut. Och så vet jag skogens slut. Fast en liten fingren kan. Det var gulligt. Och gud, och den var sliten och mjuk. Fast det gick. Träffade i Barbie. Fast en människa låg upp Barbie igen. För hade inte den någon vem. Och får jag se. Fast inte hade jag, så fick jag inte se. Så då så kom en liten anka hit. Fast den var stött. Och det var mamma Anka. Får jag se nu pappa?